Då är jag klar till att fakturera träningsavgift till mina utövare som är aktiva i langrenn. Och i min klubb så har vi det enkelt att alla ska ha samma prisen. Så jag har allerede varit in på inställningar och upprätta eller laga träningsavgifter ska sändas ut och är nog klart att sända. Träningsavgift, det gör ju vi från grejerna och inte klubben. Så när dere har gått in på fakturering och upprätt faktura så väljer vi då avsender, grej, langrenn så jag ska fakturera i detta tillfälle. Här får man kunna upp de grejerna där man faktiskt ska upprätta i avgift, bara så att man uppspår det. Så langrenn där jag ska fakturera, vilken periode och då den träningsavgifta man ska fakturera ut. Ser vi att jag har 13 potentiella mottagare. Tryck på nästa. Kontrollera då att de som ligger nedover här är de som ska få träningsavgifta. Ser för så vidt att jag prövar att fakturera 13 styck, 1500 per styck och en totalpris jag kan förvänta in då är 19500. Jag ser nedover, kontrollerar att det är rätt, det är det. Visst det är någon som inte skulle ha haft någon så kunde jag självklart bara tryckt på slett och välkomna. Och bekräfta det. Då ser vi att det ändrar sig till 12 och en totalpris på 1800. Tryck på nästa. Och väljer då kulles, eller kulles är vi sändan ut. Så fakturatext, det är tjämme. Så i och med att det är bara träningsavgift så väljer jag att överskriva det lite. Med träningsavgift langrenn. Fra adressa, den blir ju hämtad från inställningarna. Den som vi har lagt in där. Betalningsfristen är 14 dagar fram i tid, sånn som vi har lagt i inställningarna att vi vill ha. Och så må vi välja kolla så vi vill sända ut det här. E-post medlemmen sändes automatiskt, anbefaller vi att ha på, så att jag får ett varsel om att jag har fått en faktura eller fått ett betalningskrav. Sen betalningskrav, PDF med KID som e-post vill lägga till medlemmen, då vill fakturan bli lagt till i e-posten som går ut, så att man slipper och eventuellt trycka sig in på min idrett.no. Sen man uttrycker betalningskrav, PDF med KID för alla, då vill du som sänder ut fakturan få alla, i mitt tillfälle här nu då, 12 fakturorna som ett vedlägg på e-post. Sen man uttrycker betalningskrav, PDF med KID för mottagare utan e-post, så vill du då, visst här ligger någon utan e-postadresse från gammalt av, du prövar fakturera dig, då vill du få dig fakturorna på e-post och du kan då skriva dig ut och postlägga eller överlevera för hand. Du kräver på sms här så vill du aldrig få en sms om att du har ett betalningskrav. Rapportadressen så det är de e-postadressen som blir liggande här och den kan du såklart överskriva men det är bara att du får en bekräftelse på att fakturan är sänd ut. Så när jag trycker sänd faktura här nu så ser vi att fakturan är sändes till QM och vill bli behandlad fortlöpande och du vill motta en bekräftelse när jobben är färdig. Så då går det ut.